Vad gör man om man vill spela Minecraft men inte har en dator? Jo, givetvis gör man som Bianca och Linus och bygger en i Lego. Presenteras i samarbete med Toshiba och MSI. Vi har hittat en riktigt häftig dator här på Dreamhack och jag vet inte, de flesta ska kanske inte förstå att det här är en dator. Det är ju ett Lego-bygge, eller vad säger du Bianca? Vad är det vi har här? Är det en dator eller ett Lego-bygge eller är det både och kanske? Det är en Lego-bygge, datorchassit kan man väl säga. Det är så, ja. Så det är typ skyddet för datorn. Så är det. Och det här bygget kom till av en specifik anledning har jag hört. Ja, jag ville åka till Dreamhack eftersom Isak och pappa brukar åka till Dreamhack väldigt ofta. Ja. Men vet du, så hade jag ingen dator som var liksom så som man kunde spela på. Nej. Jag kunde ta med mig min backbook som jag hade hemma för det var konstigt. Så vet du, så hade vi inget chassit. Vet du, och vi hade ingen ny dator. Så vi tog delar från en annan dator som var lite gammal och byggde ett chassit av Lego då. Så det här. Okej, så det var helt enkelt, du behövde en dator och då byggde ni en i Lego med komponenter från farsan då förmodligen. Häftigt, häftigt. Vad kan du berätta mer om det här bygget? Vem är det som har gjort vad här? Det är en massa Lego-bitar, det ser vi. Men vem är det som är the mastermind här som har fixat och donat? Pappa har då fixat lite, alltså typ med uttagen här bak. Just det. Och jag har letat bitar och typ också... Berätta lite hur det skulle vara, inte hur det skulle vara utan hur det skulle se ut. Ja, det säger det. Du har varit med och styrt bygget med andra ord. Ja. Så är det. Jag gjorde till exempel toppen. Ja, just det. Med alla gubbar, ja. Ja. Är det någon speciell tanke med alla gubbarna här, eller? Ja, de som är liksom utklädda som den ormen där. Ja. Han är en cosplayer. Aha. Och det, ja. Så det här är ju Dreamhack såklart, eller? Ja. Det är så det. Och här är kebabban. Såklart. Där borta. Och... sen är det liksom, man var ju tvungen att heta Darth Vader och Yoda, så de får ju stå på scenen. Såklart. Och här är han killen som skriker och kastar ut saker till alla i publiken. Precis, det är alltid någon som gör det ju. Ja. Och det där är jag. Oj, det är du som dansar runt det. Det här är jag jätteintresserad av. Nu när vi står och pratar så snurrar det här. Kan du berätta vad det här är för någonting? Vi har en ljudsensor. Är det? Ja, den sitter fram till, ja. Ja, den sitter framme. Ska vi visa? Ja, och så kan man lyfta på den. Ja, nu tittar vi in här i besten. Här har vi alltså bygget. Och det här är en fullt fungerande dator, fast i ett Lego-chassi då. Och här har vi... Jag tror inte den klarar sådana jättestora program, kanske, vet så 1000 spel. Nej, men det här ser ju bra ut. Och du vill ju mest spela Minecraft, har jag hört. Det kan ju inte vara mycket bättre än en Lego-dator, tänker jag. Men här är då ljudsensorn. Just det. Och här är själva Mindstorm. Du har koll på det här ju. Ja, den är typ i Lego också. Inte Lego, utan en annan sort som liknar Lego. Alltså man bygger upp den själv. Okej, så ni har helt enkelt freestylat, plockat ihop lite olika delar. Make it work. Jag gillar det. Och här är motorn. Som när vi pratar ljudsensorn. Så kopplas den ner hit, som gör att den snurrar. Ja. Och när den då är stängd, så tar den emot. Så tar den emot där. Så nu vi pratar, så har jag ett gummiband in under här. Som gör att den snurrar upp där. Då går den till takten till musiken faktiskt. Just det går till takten här. Så då kan man spela musik och sen så dansar du ju också. Du är med och dansar runt där, Bianca. Härligt. Men om man gör så här, och den är inte nu där, så snår ju bara den. Då inte. Och då kan man lyfta. Så, där har du gummibandet. Ah, snyggt. Ett riktigt avancerat bygge här alltså. Ja. Men jag har ju faktiskt övertalat din farsa att ni ska vara med i SM också. Vi har ju ett SM som kommer i datamodning och där har vi ju en klass som heter Bara för att jag kan. Jag tycker att det här personifierar verkligen den här grenen. Så att jag tycker det var jättefint och häftigt bygge båda två och vi hoppas få se mer av det här. Tack så mycket Bianca. Ja, tack själv. Tack så mycket. Tack så mycket. Lite vis med energidryck, sovsäckar överallt och tangentbordsavtryck i pannan. Vi är på Dreamhack Winter 2015.